Gud, du som vårdar din skapelse och förbarmar dig över allt levande. I denna oroliga tid sträcker vi oss till dig i bön. Vi ber om vishet, vägledning och uthållighet för alla de som har ett övergripande ansvar i vårt samhälle, regering, riksdag och myndigheter. Vi ber för vårt land och vi ber för vårt stift och vår församling. Vi ber speciellt för dem som arbetar inom hälso- och sjukvården samt andra som upprätthåller viktiga samhällsfunktioner. Välsigna dem, ge dem kraft. Vi ber för dem som förlorat sitt jobb och för dem som är oroliga för sin ekonomi. Välsigna dem, ge dem kraft. Vi ber för dem som drabbas av sjukdom och för dem som känner oro och ängslan. Välsigna dem, ge dem kraft. Uppfyll oss med din heliga ande. Välsigna oss, ge oss kraft. I Jesu Kristi namn. Amen.